Står här med PTFFFs Andreas Grimsta. Och första frågan, hur ser du på lagets säsong hittills? Blandad. Jättebra stundtals. Sämre ibland, men tycker ändå bra. Tycker vi hittar in i det mer och mer ju längre säsongen har gått. Många bra prestationer. Såklart någon liten klump eller plump då och då. Men jag tycker vi är inne i det på ett bra sätt. Och ser fram emot en bra höst. Avsluta bra. Nu på lördag väntar topplaget som säger Ytterhogdal. Det var en tuff batalj borta. Hur ser du på den matchen? Det kommer bli tuff. Jag tror det kommer smälla mycket. Två lag som vill vinna. Två som krigar där uppe. Så ja, det kommer bli mycket krig på LF. Det är jag säker på. Rent spontant, en match som passar Grimsta? Ja, jag kan smälla på lite extra en sån match kanske. Men fokus på att spela fotboll. Se till att ta de där tre poängen. Det låter bra. Sen är ju alltid hösten speciell. Det är täta matcher, det är tuffa matcher. Hur ser du på PTFs chanser att haka på där uppe i toppen? Gör vi vårt så tycker jag jättebra chanser. Tror jag ganska bra spelschema också. Mycket matcher hemma på LF, där trivs vi. Det blir en tuff avslutning. Får se till att vara redo för att ta den kampen. Snå hem alla tre poäng. Så, ja, jag är förhoppningsfull. Jag tror det kommer gå bra. Låter bra. Sen har vi en glädjande nyhet. Andreas Grimsta har precis kritat på 2 nya år för PTIF. Var ett självklart val? Självklart. Här har vi spela. Nej, men det var kul. Det kan utvecklas mycket i år. Vi fortsätter ta steg. Jag tycker ett bra lag, bra tränare. Nöjd med allting som är runt omkring. Så nej, det var självklart. Då säger vi grattis både till det nya kontraktet till Andreas Grimsta och till PTIFFF supportrar och lycka till på lördag. Tack!